fått fram, eller fått upp fältet här. Och det var skitsmidigt. Och det är riktigt stort invändigt, måste jag säga. Så nu ska vi packa in barnen. Se om de vill sova lite. Och sen kanske vi gör upp en liten eld. Ta en öl. Och bara ta det lite lugnt. Ja, och njuta lite. Ja. Det har varit en hel dag idag på Öland. Så att det ska bli skönt att bara ta det lite lugnt. Njuta av solnedgången. Ja, in med grejerna. Där ser det ut som en liten fot. Hej. Sover de? Alltså det var nog rekord. Jag tror det tog 2 minuter så sov de. Exakt. Så det var väldigt bra betyg. Ja. Vad bra. Kommer du ner? Ja då. Vilka söta små fötter. Så då tänkte vi göra upp en eld. Nu har jag samlat ihop lite björknäver som jag tänder med tändstålet. Sen har jag väldigt smala pinnar som jag kommer göra feathersticks av. Jag kommer visa hur de ser ut sen. Och så klyver jag upp vedträna med kniven så här. Jättesmidigt om man inte har yxa. Går jättebra. Så. Det är perfekt tändved. Vi får se om vi kan dela den här med. Lite grövre. Titta! Sen tar man en lagom tjock pinne så här. Så täljer man på den. Så det blir som små fjädrar. Så här. För att det ska vara lättare att få igång elden. Och det här krävs det en hel del träning på för att det ska bli riktigt bra. Och en bra kniv naturligtvis. Så blir den. Kanske inte den bästa, men den duger. Och så gör man en 4-5 sådana. Så. Då har vi näven här. Jag har stampat ner en liten veklamp här. För vi har eldat här idag innan och så släckte vi med vatten. Så det är ganska blött här nu. Det är bara för att skydda lite grann. Skulle visa hur man tänder med tändstål. Man har tyvärr tappat det så jag får fuska med tändare idag. Vi tänder näven. På med feathersticksen så att de bör ta sig. Så. Lägger på lite mer näver. Så, och sen brukar jag göra pyramid så här. Så, enkelt gör man en brasa.
Nu är det ju torrt och soligt och torr ved, så då är det ganska enkelt. Det är en helt annan grej om det regnar och fuktigt ute, men det går. Det är lite träning, så går det också. Passa på att njuta här lite framför elden innan vi ska gå och sova. Jag sa det innan att barnen, även att vi är lediga imorgon. Mm. Tar inte barnen sovmorgon. Nej. Man brukar inte kunna vara uppe så sent i alla fall på helgen. Nej, precis. I natt vaknade Milo vid 4 ungefär. Mm. Jättepig. Det här var en bra tid. Vi andra höll inte med så mycket. Ja, och kanske sover du, kanske tar sommaren imorgon. Kanske en sån magisk med torktält. Ja. Kan ju hoppas. Och kan säga då flytta ut torktältet. Ja, jag med. Det är gris. Kickat vill jag. Och Nea tog den andra, jag köpte bara två. Jag vill inte heller ha en plock. Nej, KitKat vill jag ha. Ja. Väck katten inom dig. Alltså, du är så störd. God morgon! Första natten avklarad i taktältet. Hur var det, Nea, att sova i taktält? Ja. Var det bra? Du har snackat och fisit hela natten. Båda två. Mamma och pappa? Oh, inte så. Jaha. Ja. Hur tyckte du då, Alexandra? Jag sov inte bra, men jag har lite ont i mina höfter. Just det. Så jag behöver någon extra liten madrass. Oj. Och alltså, Milo har sovit väldigt bra med i natt. Ja. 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 Jag trodde doktorn skulle ta sovmorgon, men det... Fast lite sovmorgon, vi fick sova till 6:15. Ja, det är lite sovmorgon. Vi kunde få sova till 5 också. Så, och sen har vi öppnat fönstret här nu också. Man ser se ut. Få lite ljusinsläpp. Var det kul att sova ett tag helt, Milo? Nu tänkte vi faktiskt att vi ska fixa lite frukost och göra upp en eld. Och göra lite kokaffe! Kokaffe! Roa? Ja, vi får inte riktigt mer.